detaljer att ni vill höra hela samtalet med Miljöpartiets Märta Skånberg, och hitta med det på podplay.se. Under rubriken Rösta och valet finns samtliga intervjuer som leder hittestående samtal med partiledarna. Rösta och valet går in på podplay.se och har hela samtalet, bland annat då Märta Skånbergs svar på Janet. Eftermiddagen på Mix Megapol presenteras av Lexlux, juridisk rådgivning online. På lördag kan drömmen slå in. Det är jackpot på V75. Köp en här och borg för att ett spel på något idé för det är en lak mål. Hej, Ica Stina här. Veckans stammispris är så bra att jag kan slappna av och bara lyssna. Höjs kyckling på V från Kronfogen.